Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på kanalen. Jag har precis kommit hem från jobbet. Alltså jag hade sån otur, jag fick punktering på cykeln igår. Så imorse fick Sebbe köra mig dit. Men jag fick ju gå hem. Och det var mindre roligt om man säger så. Jag har fått jättemycket frågor, eller jättemycket. Men några frågor på Instagram. Ja men typ vad jag jobbar med och bla bla bla. Så jag tänkte jag kan svara på de frågorna i en vlogg. Så att ni liksom vet om ni undrar. Men jag har börjat jobba på, Maria Nila. De gör ju hårprodukter och sånt. Och jag jobbar som, ja men, blandningstekniker. Och jag har aldrig gjort något sånt innan. Alltså jag har inte jobbat i produktion på det sättet. Jag har jobbat i produktion innan, men har jag jobbat i, ja men typ metallindustrin. Så det är ju inte alls samma sak. Och jag har inte alls haft de här arbetsuppgifterna innan. Jag har aldrig kört trucken jag kör innan, så allting är verkligen helt nytt. Och jag känner mig jättelångsam och skitdålig för jag inte kan köra den jävla trucken. För jag har ju liksom, jag har kört motviktstruck. Och det är liksom jättelätt att köra och logiskt och skit, men den här trucken hatar mig och jag hatar den. Extremt tungt och slitsamt arbete. Och jag har ont överallt. Men Sebbe är jättesnäll och masserar mig varenda kväll. Jag kommer även jobba 3 skift. Så jag kommer jobba morgon, natt, kväll. Morgon, natt, kväll. Morgon, natt, kväll. Ja, men jag ska försöka att få upp en vlogg i veckan, som det har varit nu hela tiden. Jag kommer ju liksom inte kunna filma så här mitt i veckan. För det har jag, alltså det orkar jag inte, jag är så slut efter jag har jobbat. Och typ helgen emellan jag jobbar morgon och natt har jag typ ingen ledighet. Så då kommer jag typ heller inte kunna vlogga. Jag ska lägga i en liten Olaplex-behandling i håret. Vi fick lov att ta hem massa grejer från jobbet. Så jag tog en massa hårprodukter som ska bli kul att testa. Massa saker från Maria Nila då. Och sen även några grejer från några andra märken. Mitt hår har även blivit väldigt gult. Men jag ska prova ett shampoo balsam. Ett silverschampoo då. Och sen så har vi ett litet silverbalsam. Och sen så har vi 2 hårmasker som jag tänker att jag ska prova. Och jag tog den här håroljan också. By Noor. Heller aldrig hört talas om innan. Och sen den här var jag taggad på att prova. Maria Nilas cleansing powder. Så här ser den ut. Så det kommer ut ett litet pulver så här. Och så lägger man det i håret som ett torrschampo. Så jag har lite grejer att prova nu. Men nu ska jag låta detta sitta i håret en stund. Jag behöver äta lunch, jag är jättehungrig. Nu har jag haft den här Olaplex-grejen i håret jättelänge. Okej, inte jättelänge, men typ en timme eller någonting. Alltså jag är så trött. Men jag tänkte att nu så ska jag duscha med de här produkterna. Silverschampot och balsamet. Fast däremellan så jag ska faktiskt göra en hårinpackning. Jag vet inte. Jag ska nog prova. Ska jag prova denna? Jag ska nog prova den här. För jag läste om denna på Lyko. Och jag tror att det var denna som skulle vårda hårbotten också. Så jag tror att jag tar den. Jag är helt färdig duschad nu. Och håret känns jättelänt just nu. Jag ska låta det lufttorka en stund. Så ska jag föna det. Som vanligt. Vi ska kolla på Estonia. Och äta middag.
Du kan inte. Jag fastnade i den här Estonia-dokumentären. Så mitt hår, han lufttorkar väldigt mycket av sig själv. Så jag får styla det imorgon helt enkelt. Med plattungen. Ni måste kolla Estonia-dokumentären. Om ni vill se någon dokumentär och ni inte har sett den, se den. Den var faktiskt jättebra och sjukt intressant. Jag har inte alls varit insatt i den här händelsen överhuvudtaget. Jag tänkte bara en båt har sjunkit, vem fram bryr sig. Men det var väldigt intressant faktiskt. Så om ni inte har sett den så se på den. Jag blev extremt sugen på kex och ost och vindruvor. Så jag ska ta mig till ICA nu. God morgon. Jag håller på att värma mitt kaffe. För jag har haft i mjölk. Och då blir det kallt. Jag måste visa er. Jag har jättemycket ny hudvård. Jag beställde ju från Yes Style. Och det har kommit nu. De här rengöringarna. Plus den där bak. Den här tycker jag om jättemycket. Den har jag använt nu i några dagar. Den här köpte jag om. Den är också ny. Känns jättebra på huden. Alltså jag tycker verkligen om Claire's. Det är ett jättebra märke. Sen den här. Jätteskön på kvällen. Ny SPF. Den här tycker jag är jätteskön på huden faktiskt. Den här har jag inte hunnit testa direkt. Jag vill liksom inte gå på med alla produkter på en gång. Sen här har vi nattmask som jag tyckte om väldigt mycket. Som inte irriterar min hud. Så jag ska faktiskt ta och tvätta ansiktet nu. Just nu så har jag faktiskt börjat använda den här rengöringen. Med salicylic acid. För att min hud är väldigt utflippad. Jag har fått väldigt mycket finnar. Men jag har mens. Och då blir det alltid så. Så när jag känner att min hud är mer oren. Så kommer jag använda denna. Jag kommer inte använda den alltid. För att det känner jag är alldeles för starkt för min hud. Och jag behöver inte använda den dagligen liksom. Annars så kommer jag återgå till den här från Ako som jag köpte. När den här mensperioden är slut. Slow dancing in the night.
glasögon på. Mm. Det ska du inte göra. Mm. Du får vakna. Annars hämtar jag Siri. Ja, vad ska hon göra? Väcka dig. Ja, det är så. Mm. Mycket fys. Ja. Sen är det så fysigt. Nu har vi faktiskt storstädat hela lägenheten, så det är skönt. Nu har rent fint minus köket. Det är inte riktigt klart än, men man behöver inte ta allting på en gång, känner jag. Här är även lite kladdkaos, men vi håller på att tvätta. Vi har bestämt så här att vi ska åka till Väla nu. Då ska vi äta där. Och så ska vi lämna tillbaka min klänning. Sen så ska vi på Biltema köpa grejer där till min cykel. Och sen så ska vi hem, och när vi kommer hem så ska jag spela in videos. För jag har 3 videos jag ska spela in. Ingenting till cykeln för att vi vet inte vad vi ska köpa för någonting. Och det går inte att se vad det står på däcken för däcken är så gamla. Så vi har bestämt för att vi ska lämna in den på lagning typ. Någonstans där de fixar cyklar. Vi får göra det nästa vecka så Sebastian får vara snäll och köra mig till jobbet. Här är en trött individ. Hejsan. Kommer vi hem och störa dig i sömnen? Ja. Likely to be the Runon's Hurricane. Cool. Certainly has been a favorite for him in the past, but Zeal's do allow for a lot of flexibility. Because he's there. Well, Cooler does want to go. Nemesis clears out his mini wave. Where are they from? Yeah, stay foot past the river. So Fnatic are definitely struggling to find the advantages. Four members of Gen G. Jag har fortfarande inte filmat, men jag orkar typ inte. Och jag insåg att jag typ inte hade alla saker för grejer. Men nu sitter vi och tittar på robotdammsugare för att vi vill köpa en sån. För vi är lata. Ja, alltså ingen av oss. Alltså vi båda två hatar att städa så jävla mycket. Så vi tänker att en robotdammsugare hade varit väldigt bra för oss. För då kan vi bara flytta dem mellan rummen. Och så behöver vi bara plocka undan, städa köket, städa på toaletten och sen kan den göra resten liksom. Då är trimmet bättre. Nej, betyg 3. Jaha. Jag tror och det här var innan S6 släpptes, för det var den 6:e versionen som Alex hade. Okej. Okay. Men S5 hade... Fan. Jaha, Roborock. Ja, för det var den de hade också på förra sidan. Mm. Det är Xiaomi. Så nu har jag filmat färdigt videon. Jag har även bytt byxor. För jag och Sebbe ska nog gå ut och ta en öl någonstans. Det blev ingenting. För Sebastian kan inte gå ut när det regnar. Så nu ska vi äta ost och kex. Vi dukas fram här lite. Och så har vi lite godis som vi köpte innan idag. Och så ska vi se den här filmen. Sure.
Sofia? Ja. Vi sa jag det igår, men vi fick sova i soffan i natt i alla fall för lakanet han inte blir torrt i tid. Så vi fick sova här istället i soffan. Är det bus? Är det bus? Jag vill bara säga att jag är väldigt seg på att hej Selma. Vad är det? Att jag är väldigt seg på att svara på kommentarer. Men det är bara för att alltså i veckorna, jag har inte så här jättemycket tid. Alltså jag läser alla kommentarer och sånt här när jag får dem. Men jag har inte alltid tid att svara på dem. Särskilt inte om det liksom är långa kommentarer och jag liksom vill skriva ett bra svar på kommentaren. Så det kan vara så att det tar typ en vecka för mig att svara på kommentarerna. Jag jobbar ju och när jag kommer hem så antingen så typ sover jag. Eller så har jag liksom redigering att göra och såna här saker. För att jag ska kunna hinna med att ladda upp saker. Så då blir det att jag inte alltid svarar på kommentarer direkt. Men det är bara för att jag liksom inte vill. Alltså jag vill inte bara svara någonting random liksom. Utan om någon liksom har skrivit en lång text. Och så här så vill jag ju liksom svara ordentligt på kommentaren. Så då vill jag hellre vänta typ till helgen när jag har tid så att jag verkligen kan svara på det. Så om ni tycker att jag är seg på att svara så vet ni varför. För att just nu så han till och med, alltså veckans video kommer upp innan jag hade hunnit svara på alla kommentarer på förra videon. Men det är liksom inte för att jag alltså skiter i det, det är bara att jag inte har haft tid. Alltså jag är riktigt seg idag. Klockan är nästan 11. Jag har inte gjort min hudvårdsrutin eller någonting. Idag så har vi egentligen bara två grejer vi behöver göra. Vi måste gå och handla. För att vi behöver köpa köpa mjölk, gräddsås och potatis. Så att vi kan göra matlådor. Och vi ska göra matlådor både till lunch på jobbet. Och då har jag tänkt att jag ska göra en sån här gratäng som jag gör ibland med makaroner och så skinka och ost. Och så gör vi jättemycket av det. Och det är liksom så här skitenkelt att göra, går snabbt och det blir mycket mat. Så att det liksom, oj! Så att det räcker till både mig och Sebbe hela veckan. Och sen så ska vi koka potatis och sås. Till, för vi har biffar och kålpudding i frysen. Så att vi har mat till på kvällen. För alltså, när jag kommer hem från jobb. Alltså jag orkar inte göra någonting. Jag vill bara gå och lägga mig. För jag är så slut. Och liksom att behöva ställa sig och laga mat när man är så trött. Alltså det kommer inte hända. Så då är det bättre att ha det gjort på söndagen. Och så kan man bara ta ut och värma. Och så får vi se hur vi gör med min cykel. För jag behöver ju lämna in den på reparation. För att, alltså. Vi kan inte lösa det där med däcken och sånt. Jag pratade om det igår tror jag. Så vi behöver lämna in den på reparation. Så jag måste hitta något ställe som tar emot cyklar. Och det får vi göra typ på måndag eller tisdag. Så. Så jag kommer komma hem typ en timme efter jag har slutat. För att jag behöver ju gå hem. Det tar lite tid. Jag tror jag nämnde det innan. Men denna veckan har faktiskt varit jobbig. Detta är liksom första gången nu på. Ja men sen. Ja förra året. Som jag faktiskt jobbar. För jag har ju varit arbetslös. Sen, ja men när jag pluggade så var jag ju inte i skolan varenda dag och sånt här. Så det har varit en stor omställning liksom från att ha gått hemma till att liksom börja jobba liksom fulltid direkt så här. Och jag har ju, alltså jag har ju pratat om det innan att jag liksom
inte har mått bra och sånt här. Så det är ju en väldigt stor omställning. Och jag, alltså jag är ju helt slut efter en dag. Mycket för att det är att... att det är så mycket nytt. Alltså jag har ju det här jobbet jag har nu. Jag har aldrig gjort det här tidigare. Så det är väldigt mycket att lära sig. Även fast det liksom inte är ett jättekomplicerat jobb så här. Men det är ändå, alltså, helt nya människor man träffar. Jag ska komma ihåg alla namn. Vilket jag inte gör. Och liksom... Ja men alltså bara typ en sån här sak med hur funkar mikrovågsugnen på det här stället. Alltså det är, jag hatar mikrovågsugnar. Alltså för alla, det är ju ingen som har samma mikrovågsugn. Och så kommer man där och alla fungerar olika. Ja men alltså med allt hur man gör, för att det är ju olika på alla ställen liksom. Vad man har för rutiner och hur man gör och... Och sen liksom, ja men känna av hur stämningen är på jobbet mellan kollegorna och så här. Men det känns faktiskt väldigt bra på stället jag är på nu. För liksom folk pratar med varandra. Typ man kan sitta med någon på lunchen och sitta och prata. Det hade inte jag på ett helt år. För att folk pratar inte med varandra på arbetsplatserna som jag var med. Var på. Det, alltså jag mår jättedåligt av det. Och det tror jag att alltså de flesta människor gör. Att man mår dåligt om man känner att... alltså ens kollegor inte ens vill prata med en liksom. Men så känner jag inte alls att det är på detta stället liksom. Och jag är inte så här den mest pratglada människan. Alltså. Känner inte jag att jag inte har någonting att säga så säger inte jag någonting. Det är inte så att. Alltså vissa personer kan nog uppleva mig som att jag typ är blyg eller någonting. Det är jag verkligen inte. Jag har liksom inget problem med att prata med någon och så här. Men jag känner bara att. Har inget vettigt att säga, varför ska jag säga någonting? Alltså så funkar jag liksom. Jag har inte så här ett jättestort behov av alltså att vara social på det sättet. Men jag tycker det är trevligt att liksom kunna prata med någon på lunchrasten eller alltså, ja men alltså ni vet så här normalt snack mellan folk och typ att folk säger god morgon till en. Gör ju en jättestor skillnad. Jag känner att om man säger god morgon till någon och de säger god morgon tillbaka så blir man ju glad. För på senaste stället som jag jobbade på, jag kunde gå förbi 10 personer och säga god morgon och det kanske var 2 stycken som svarade. Jättekonstigt beteende bland vuxna människor, men så var det liksom. Men sen är det ju en jättestor omställning att bara hoppa in och liksom börja jobba särskilt. Man kanske inte tycker det om man liksom inte, alltså om man liksom mår bra i psyket, vilket jag inte har gjort. Och då blir det en ganska stor omställning, men jag känner att det har funkat bra. Det är bara det att jag är trött när jag kommer hem. Men, och den här veckan har jag inte fått gjort någonting jag skulle få gjort. Jag har inte redigerat, inget sånt här, för att jag bara känt att jag varit så himla trött. Men det var ju liksom första veckan. Jag känner att jag får lov att ge mig tiden till att... det var jobbigt första veckan liksom. Mycket nya intryck och allt sånt här. Men att det nu liksom bara kommer bli bättre. Och sen att jag får tänka om lite i min planering också. Att jag inte kan lägga pressen på mig själv. Att jag ska bli färdig med en video varje dag. Jag liksom inte... Jag menar jag liksom bara typ har... kanske en halvtimme om dagen att sitta och redigera. Jag jobbar ju mer än 100% för att jag jobbar 100% på mitt jobb. Sen när jag kommer hem, då fortsätter jag jobba. För att jag fortsätter med YouTube och allt vad det innebär. Och det blir ju ett jobb. Alltså jag lägger ju ner tid på det som att det är ett jobb. Och när det är helg, då får jag heller ingen ledighet. För att då vloggar jag ju och så här. Och det gör jag ju för att jag tycker det är kul. Så jag liksom klagar inte. Och det är liksom någonting som jag vill lägga min tid i. Och investera i. Och kanske någon gång kunna alltså ha detta som... alltså antingen som typ något deltidsjobb. Så att jag gör någonting annat samtidigt. Eller alltså faktiskt att det kan vara mitt jobb. Så att jag kan utveckla och göra andra saker som jag
tycker är väldigt roligt. Alltså jag vill ju typ satsa lite med på att fotografera och så, för att det tycker jag är jättekul och jag är duktig på det, så jag skulle vilja utveckla det. Och det finns massa andra saker som jag skulle vilja göra också, kreativa saker som jag hade tyckt var skitkul och som jag jättegärna vill göra, men som liksom inte, det går inte att göra det när jag jobbar heltid, för att det finns inte tillräckligt många timmar på dygnet. Men det är därför jag liksom vill försöka bygga upp någonting. Och sen så vet man ju aldrig hur det går. Men jag, jag får ju se vad som händer och var jag hamnar. Och alltså man vet ju aldrig. Alltså jag vet ju att jag vill ha ett eget företag. Men liksom att komma dit, det kan ju ta flera år för mig. Men jag vet ju att det jag vill göra, så att jag tycker att det är liksom värt att lägga så mycket tid som jag lägger på det. Och just också för att jag tycker det är väldigt kul. Mitt jobb som jag har nu, jag tycker inte det är jobbigt att gå dit. Jag känner inte på morgonen att jag vaknar och bara, nej, inte idag liksom. Det känner jag inte. Och dagarna går snabbt. Och jag trivs med arbetsuppgifterna. Och jag känner liksom inte att jag är på jobbet i 24 timmar. För så kände jag på mitt förra jobb. Jag bara stod där. Dagarna tog aldrig slut. Det kändes som jag jobbade liksom 32 timmar i sträck liksom. Och så känner jag inte nu. Så att då blir det ju, alltså det blir en helt annan grej. Om man liksom trivs med det man gör, så går ju ändå dagarna ganska snabbt. Och man har liksom ork över till att göra annat också. Första veckan har varit jobbig. Det har det varit. Men det får det vara liksom. Nej. Nej. Hej. Får jag suga upp dem? Jag tror det är dumt. Jag tror att de krossar. Nej, de vill vara på vår nivå, ja. Man skulle bli drappad alltså. Kan du ta den någon gång? Det är som Eina. Den var helt luddig. Blåva ska inte vara luddig, Toa. Inte? Nej. När hade vi blåva ens? Det är så länge sedan, så. Varför står det fel sig? Eller jag skulle ju ha en sax ändå. Så som jag har syndat. På fanglas, kan vi köra det i häcken? Ja. Det kan man. På den plats? Ja. Ska vi köra den? Ja. Nej, tror jag det går inte att köra den där. Jo. Jo, vi gör det. Nej. Det ramlar ju. Vet ni vad vi hittade på Ica? Stora förpackningar med julmust. Så det köpte vi. Nu lägger jag tyngorna in i ugnen och vi har massa tvätt att ta hand om. Nu har den här varit inne i 30 minuter typ. Och den har stått och svalnat lite, så jag ska lägga upp det här i matlådor. Och det
Detta är jätteenkelt att göra. Det är bara att koka makaroner. Sen har vi i veggoskinka. Sen salt. Peppar som jag glömde lägga i. Men det är skitsamma för jag gillar egentligen inte peppar. Ost i. Ost på toppen. Och sen så häller jag på matlagningsgrädde bara. Skitenkelt att göra. Tar i kort tid och är jättegott. Så här många blev det. 10 stycken. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Så vars 5. Den är maxen. Behöver man göra någonting för den bilden? Det är tråkigt så att jag har ju alla regler här alltså. Jag har sminkat mig, som ni kan se, och jag har spelat in en video. För att jag behövde verkligen det, för att jag ligger lite efter i mitt inspelningsschema. Klockan är nu 6:30 och jag känner att vi behöver äta. Jag glömde halva håret. Jag ska ta av mig det här sminket. Sen så ska jag faktiskt duscha och efter det ska jag göra ett fotbad. Jag försöker ju göra fotbad en gång i veckan. För att hålla fötterna fina. Och särskilt nu, för jag har ju bara på mig stålhättor på jobbet och alltså... De är så jävla obekväma och fötterna blir så skadade. Så jag försöker verkligen vara noga med att smörja in fötterna varje kväll. Inte slarva med fotbaden och så här. För annars blir de så jävla torra och hårda. Alltså vet ni vad jag märkt nu? Vi har inget toalettpapper kvar typ. Vi har en rulle. Och jag märkte det igår. Och sa det till Sebbe. Och vi bara, ja men då får vi handla toalettpapper imorgon. Har vi handlat toalettpapper idag? Nej. Kommer vi handla toalettpapper imorgon? Nej. Det kommer sluta med att man sitter på toa. Och så kommer det inte finnas något toalettpapper. Jag har planerat min vecka bara. Vad jag måste göra och varje dag för att hinna med i livet. Och jag har gett mig väldigt mycket större tidsspann än vad jag brukar göra för att jag har inte lika mycket tid. Och jag måste lära mig att saker och ting tar tid och man kan inte göra 1000 miljoner grejer på en dag. För det finns inte så många timmar på dygnet. Men det får faktiskt vara allt för vloggen. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att följa mig på Instagram. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då.